Tack, Anders. Och vad säger man? Vilket pianospel! Nej, du störde inte alls. Det var jättebra. Jag tror att ni fattar. Jag växte upp under tonåren under 70-talet. Elton John, han var ju så otroligt stor och stor fortfarande. Man ville lite vara som han. Och jag tänkte ge nu en Elton John, en riktig favorit från 1970. Det är ungefär det nyaste vi har i repertoaren. Vår gospelkör, Vocallets, och bandet och ni. För det här är lite popgospel. Och då vet ni, när det är Harlem, det är söndag förmiddagar i kyrkan, det brukar vara lite liv i församlingen! Ja. Det där räcker till ett halvt intro. Då testar vi igen. Det brukar vara lite liv i församlingen! Sådär. Ja, men tänk så här, AIK, tänk. Och den gick ni på. Nu kör vi. Take me to the pilot. If you feel that it's real, I'm on trial and I'm here in your prison. Like a coin in your mint, I'm dented and I'm spent with a treason. Why your throne? Yes, the one that danger zone. Take me to the pilot for control. Take me to the pilot of your show. All right. Take me to the pilot. Lead me through the chamber. Take me to the pilot. By the stranger. Take me to the pilot. Lead me through the chamber. Now.
successful. Applåder till Lasse Risberg!